Idag går Tyskland till val och Angela Merkel-eran är över om några timmar. Och för en liten stund sen så öppnade vallokalerna. Och jag har nu med mig Jonas Källgren och Lisa Grenfors som finns på plats i Berlin och i Potsdam. God morgon er båda. Jonas, om vi börjar med dig. Hur är stämningen och läget nu när vallokalerna har öppnat? Ja, ni ser ju här, folk börjar strömma in, eller i alla fall kommer det folk. Sen strömmar det väl kanske inte just nu, men klockan 8 öppnade vallokalerna och då började folk komma direkt. Och det är bra väder här i Potsdam och i stora delar av Tyskland, och det kan väl göra att kanske valdeltagandet är lite högre. Anna-Lena Baerbock kommer ju att rösta vid det röstningskontor där du står, Jona. Det har ju svängt väldigt mycket i opinionen. Hur ser hennes möjligheter ut att bli förbundskansler? Just nu ser de inte speciellt bra ut. Det gröna partiet ligger på mellan 15-18% i opinionsmätningarna. Det är klart det kan svänga lite när vi får de resultaten senare ikväll, de riktiga resultaten. Men just nu ser det inte ut som Anna-Lena Baerbock kommer att bli förbundskansler. Däremot kan hon säkert bli vice förbundskansler, för att det gröna partiet kommer nog ingå i nästa koalitionsregering om det är lett av Socialdemokraterna eller om det är lett av Kristdemokraterna. Och då får de gröna en viktig position i en regering ändå. För klimatfrågan är viktig för tyskarna, Jona. Ja, klimatfrågan är den viktigaste frågan för tyskarna när man tittar på opinionsmätningar. Långt viktigare än de andra frågorna. Så det hjälper ju förstås det gröna partiet. Men sen är det också så här att under de senaste veckorna så har klimatfrågan fortfarande den viktigaste frågan. Men jag tror väljare här i Tyskland har också börjat tänka lite mer på andra frågor. Skattefrågor, till exempel hyror, till exempel pensioner. Alla frågor som Socialdemokraterna försökt lyfta fram i debatterna och i den här valrörelsen. Och det har också varit en anledning, tror jag, till att det gröna partiet har tappat lite under de senaste veckorna. Att deras favoritfråga fortfarande är den viktigaste frågan, men inte bara den frågan längre, utan det har kommit andra frågor också. På plats i Berlin har vi Lisa Grenfors. Lisa, du har varit några dagar nu i Tyskland. Vilka är dina intryck så här på valdagens morgon? Ja, mina intryck är att det kommer att bli väldigt spännande här ikväll klockan 18 när vallokalerna kommer och vi en minut efter ska få vallokalsundersökningarna, och sen kommer man ju att räkna. Därför att de man har träffat har ju inte alltid alla gånger varit så säkra på vad de ska rösta. Och faktum är att jag så sent som igår kväll träffade ett par i medelåldern som är mycket politiskt intresserade, bor här i Berlin, och de sa att vi tillhör den här tredjedelen som inte har bestämt oss. Helt osannolikt, har aldrig hänt i hela våra liv. Vi kommer nog att bestämma oss på vägen till vallokalen. Så det säger nog lite om hur knepigt det här har varit för många väljare att faktiskt fatta ett beslut. Och det går inte bara längs partilinjerna. Man röstar inte så som man alltid har gjort nödvändigtvis. Så det är helt öppet fortfarande alltså. Lisa, du kommer ju senare att bevaka just SPDs valvaka. Det har gått mycket, mycket bra för dem i opinionen. Hur stort är favorittrycket på Scholz att bli ny förbundskansler? Det är mycket stort tryck på honom, och han kommer ju att rösta här i en vallokal i Potsdam dit vi ska här nu på förmiddagen. Och Olaf Scholz ligger liksom bra till på grund av hans stil. Han har ju haft den här lugna, nästan kylskåpslugna stilen, och det har ju visat sig att många har tilltalats utav det, och då även väljare som kanske inte är självklart skulle rösta på Socialdemokraterna, för det har ju kommit att bli mer utav ett personval det här. Man röstar ju naturligtvis på ett parti, men personfrågan har ju varit viktig, och det är väl för att Angela Merkels ande svävar över det här valet nu då när det är 16 år som har gått med henne vid makten och det nu blir någon annan. Till sist då, Jona och Lisa, det är ju omöjligt att säga om hur det går, men vad är känslan, Lisa, om du börjar? Ja, jag tror att jag ska drista mig till och säga att jag tror att det kommer att gå bra för Socialdemokraterna, men att det kommer bli väldigt, väldigt jämnt. I alla fall kan jag säga så pass att Socialdemokraterna och de gröna kommer göra ett bättre val än vad de gjorde 2017. Jona, vad tror du?
Ja, jag håller med. Det är farligt att säga vad man tror i såna här lägen. Men jag tror att Socialdemokraterna kommer gå starkt framåt jämfört med förra valet. Jag tror också de gröna kommer göra ett bättre val än vad opinionen just nu visar. För det brukar de göra under de senaste valen. De brukar alltid ligga några procent över opinionssiffrorna. Jag tror att den nästa förbundskanslern blir Olaf Scholz. Nu har jag sagt det. Och ni kan dra fram det där klippet om några månader när det är någon annan som står där i förbundskansliet. Det kanske vi kommer göra. Stort tack Lisa, stort tack Jona. Ett resultat kommer vi ha senare ikväll och ni kan naturligtvis följa rapporteringen av tyska valet i våra nyhetssändningar och i TV4 Play.